Ja, stoppa våldet har jag fått ett papper i min hand som det står här, och en grupp i Kristinehamn här har jobbat med och ska driva en liten kampanj som det händer vissa saker. Vi kan väl börja jämt, ni får tala om vilka ni är. Ja, jag heter Henrik Thorhammar. Kristin Wolbe. Thomas Rosengren. Lena Järman Milberg. Kristina Andersson. Och du, Kristina, kommer från ABF. Du är lite initiativtagare. Varför? Ja, det var så att det var mycket händelser. Våldshändelser. Och alla går vi väl och känner som så att behöver det vara så här? Kan vi göra någonting? Kan vi hjälpa till? Och det är lite sådana saker som man kommer att bli svar på. Men vad är det som kommer att hända? Skolan är inblandad. Du är kurator på Södermalmsskolan. Skolsköterska. Det ska vara rätt. Vad som händer kommer att vara nu då, att vi börjar med det här träffen på Folkets hus. Då lärare och politiker och många fler inbjudna och även allmänhet får komma och lyssna på föreläsare som vi har tagit hit. Och sen kommer vi att ha temadag, en halv för ungdomarna, och då kommer två killar ifrån Known Violence, heter han, va? Och pratar om sina upplevelser och hur man kan göra för att det inte ska bli så mycket våld bland ungdomar och samhället. Är det något som ni elever är positiva till, att det här händer nu? Ja, det är bra det här, tycker vi. Ja. Sen... Ja, det är bra att man gör något i alla fall så här. Man samarbetar lite vuxna och ungdomar. Det är bra. Mm. Och den här temakvällen, eller vad ska kallat nu då, på Folkets hus. Då händer en del saker, med bland annat som visa en film, Thomas. Ja, vi kommer ju att inleda kvällen med att en film som heter Ett slag för mycket, som skildrar en verklig händelse nere i Sydsverige för en del år sedan och konsekvenserna utav det här oprovocerade våldet. Och det är verkligen skrämmande bilder vi får se här, mycket tankeväckande. Efter det så kommer ju den här, som Lena var inne på, en för detta våldsverkare, värsting från Stockholm, att hålla en föreläsning. Sedan kommer ju också våran dopinginformatör här i kommunen, Kai Holm, att prata om doping och kriminalitet. Vilka är det som ni vänder er till, som ni vill ska komma på onsdag kväll den 30 augusti? Ja, vi vänder oss ju speciellt till alla organisationer som jobbar med barn och ungdom. Och de har fått en speciell inbjudan. Och alla som ja, kan bidra med att få ut det här budskapet. För vad vi syftar till, det är inte bara den här kvällen, utan att det här ska bli någonting som alla tar till sig, jobbar med, så att vi långsiktigt kan få en förändring. Mm. Och det är ju så att Kristinehamn kanske inte allra värst utsatt för det här, utan det finns ställen där det är värre. Men risken finns ju att om det inte görs någonting, att vi även kommer att få stora problem med det här. Eller hur? Ja, helt klart är det så. Det här är ju vad vi tar del utav praktiskt taget dagligen numera, om det här tilltagande våldet i samhället. Vi är ju till största delen, får jag väl ändå säga, förskonade ifrån det här i Kristinehamn. Men självklart kommer ju det även hit så småningom. Om vi ska avsluta med att visa några bilder från den här filmen som Ett slag för mycket. Var är den gjord? Ja, som jag lite grann var inne på, så är den gjord nere i Halmstad. Det här är ju en dramatiserad film som då bygger på en verklig händelse där nere i slutet på 80-talet. Och det handlar om en kille som heter Johan och hans kamrater som har sommarlov och ser fram emot att gå på en konsert. Men kvällen slutar ju inte här som Johan har tänkt sig, utan de blir rått överfallna av ett annat gäng här, och han tillfogas mycket svåra skador.
Och här är ju en läkare också då som beskriver de här konsekvenserna utav våld mot människokroppen. Och inte minst nu mot huvudet i det här fallet. Det är mycket skrämmande bilder. Ja, vi ska se några bilder och alla då som är intresserade kan då komma till Folkets hus och se hela. Det har snart gått 2 år. 2 år sedan den där hemska kvällen här på brottet. Då en kille, en helt vilt främmande kille, bara helt utan anledning, bara sparkar mig rätt i ansiktet. Och jag menar, vem kunde ens ana att en sån händelse som bara skulle vara några sekunder skulle bli så fruktansvärt svårt för mig att glömma? Nej, jag tycker inte det var rättvist. För jag menar, för det enda jag egentligen hade gjort, det var ju att jag råkade befinna mig på fel ställe vid fel tidpunkt. Och kvällen som förändrade hela mitt liv, det började ju toppenfint när mina polare kom hem till mig på eftermiddagen. Vad är din morsa Fossa idag? Här är vi på semester fortfarande. Kom hem imorgon. Morgon. Gå inte vara hemma själv. Usch, vad vatt det är. Ja, just det. Det är kanonbär ute. Ja, men det är bra det. Ska vi skoja på Uggla ikväll? Det ska bli kul. Ja, jag har verkligen sett fram emot det. Du var på Göteborg, va? Mm. Mådde jag? Ja, det var jättebra. Men det är en massa kyr och så, du vet hur det är. Nu är det tydligt. Vi steg lika mycket ikväll. Som att det är utomhus också. Hade inte du köpt den där Uggla-skivan förresten? Jo. Varför har du fått fatt i den? Jag köpte den i stan. Ja. Jag fick leta som idiot först. Ja. Det slut. Överallt i övrigt var det slut. Precis. När man kommer ju aldrig ut från sista. Fy fan vad här ser det ut. Var ni på länge i natt eller? Jag vet inte. Vad fan är mina sig någonstans? Vad är klockan egentligen? Ja, nu är det rätt. Är du fortfarande sur? Jag tror att fan jag är sur. Tror du jag åker hem mitt i natten om jag inte är sur? Ja. Har jag ingen anledning att vara sur då? Nej, det har du faktiskt inte. Fy fan, så som du var där åt igår. Var det med dig? Fy fan, jävla sätt. Fy fan, han hade inte gjort dig någonting och ändå så bara klipper du till han. Det spelar fan ingen roll. Det spelar ingen roll. Nej, det gör det min själv inte. Han har inte gjort ett skit. Vad vet du om det? Han har inte gjort någonting. Vad vet du om det? Va? Fan, Bengen, han är ju ändå din kompis, ju. Jag skiter i om det är min kompis eller ej. Är han dum så ska han fan ha på flabben också. Kan du fatta det? Jag följer inte med ikväll. Ska du inte följa med nu heller? Nej, jag gör det inte. Varför inte då nu då? Du är fan inte klok. Nej, nu skit i det då.
serien, den var skithäftig. Och Magnus Uggla, han var superbra. Men hade jag då vetat att jag aldrig mer skulle kunna utöva min favoritsport brottning. Och hade jag då vetat att jag inte längre skulle våga ge mig ut ensam på stan. Då tror jag inte jag hade njutit en enda sekund. Då hade jag nog gjort allt för att tiden bara skulle stå helt still. För det var ju på väg hem. Allt hände. Nu är det dags för stor final på alla evenemang under hösten i Degerfors. Och i Folkets park är det folkfest med artister som Tommy Nilsson, Bill Lindfors, Svante Thuresson med mera. Dessutom är det karneval och du kan lyssna på lokala band. Och inte minst Nisse Landgren. Festligheterna håller på i dagarna två. Fredag och lördag den 25 och 26 augusti. Välkomna! Välkommen till Konfac, din kompletta kontorsleverantör. Tänker du skaffa dator? Och så hittar du ett komplett sortiment av ASD-datorer. Och just nu har vi multimedia-datorer från 11 995. Hyr eller köp med garanterat fast pris. Köp datorn för framtiden. Köp AST och köp den med trygghet hos Konfac, din kompletta kontorsleverantör i Kristinehamn. Nu är det åter dags för Stora vitvarudagen hos oss på Gårdfälts. I år förlänger vi och kör hela veckan. Du får titta i brevlådan efter vårt utskick. Där finner du som vanligt massor med fina erbjudanden. Och i år förläng garanti ända upp till 5 år på vissa utvalda produkter. Välkomna till oss på Gårdfälts. Ett pangarbjudande från Mio. Just nu ger vi 1000 kronors rabatt på 3-sitssoffor med avtagbar och tvättbar klädsel. Välkommen till Bromöbler. Vi har söndagsöppet den 27-8 mellan klockan 12 och 16. Mm.
Lördag och söndag 26-27 augusti är det dags igen för hembygdsdagarna uppe på hembygdsgården. Lördag fårvallning, loppmarknad och auktion. Söndag den gamla kvarnen mal, musikskolan underhåller och sen är det sommarens sista dans med Danielssons orkester. Hantverkare inom och utomhus, servering och lotterier. Välkomna till hembygdsdagarna.